Hej på dig! En väldigt vanlig grej på webben av idag är ju naturligtvis att vi har bilder och eh, figurer av olika slag. Kapitlet som vi precis har läst i boken handlar ju precis om just eh, bilder och figurer och jag tänkte vi kan ta och eh, prata lite mer om det kanske. De eh, Varianterna utav bilder som vi har kan ju finnas naturligtvis olika licensformer på. När vi gör webbsidor är ju naturligtvis licensformen en väldigt viktig sak att tänka på. Vi vill inte ha en webbsida som innehåller bilder som är licensierade till något annat företag. För att komma runt det här så finns det licensvillkor som är betydligt mer tillåtande än andra. Ett absolut vanligaste exemplet på en licensform som tillåter användning är Creative Commons-licensen. Creative Commons finns i olika varianter men på det stora hela så så de flesta Creative Commons-licenser bygger på att eh, du får lov att använda materialet som är licensierat enligt Creative Commons-licensen och de får du använda hur du vill. I vissa fall ska du ge tillbaka lite cred till den som har gjort verket från första början men i vissa fall så behöver man inte det heller. Titta på licensformerna för till exempel olika typer av media som du använder dig av. På samma sätt olika typer av typsnitt och alla andra saker som du själv inte har skapat på en webbsida. Det kan mycket väl vara så att licensvillkoren säger att du inte kan använda den här prylen precis som du hade tänkt dig. Om vi ska prata lite mer specifikt om bilder och bildformat. Boken gick ju igenom det här ganska så noga. Jag tänkte bara ta det en liten, liten gång till bara. Det finns olika bildformat, massvis med olika bildformat. Utav alla de här bildformaterna så är det ett fåtal som vi kan använda på en webbsida. Anledningen till det är helt enkelt det att webbläsaren, det vill säga den enhet som vi använder för att titta på webbsidor, ett fåtal format finns implementerade i våra webbläsare och av den anledningen så är det bara några få som vi kan använda. JPEG eller .JPG-bilder är bra för fotografiska bilder. GIF-bilder är egentligen någonting som tillhör det förgångna. Eh, på grund av licensvillkor så uppmuntrar man inte riktigt att använda GIF-bilder idag men eh, den finns med i boken så det förnämner jag den också. Moderna alternativ till eh, GIF-bilder är pingbilder eller de som heter .png. .png-bilder är bra för till exempel tecknade saker och eh, den typen av figurer gör sig bra i form av en png-bild. Kan nämnas att det finns två varianter av png-bilder. Vi har png 8 och png 24. Eh, 8 och 24 är bilddjupet, alltså med vilken precision som formatet kan spara en färg med. Om du gör en bild som är nästan röd och spara den som en Ping 24 så kommer vi använda 24 bitars bilddjup, alltså fullt bilddjup för att spara den här bilden. Vi kommer att få precis den färgen som vi hade tänkt oss. Om vi å andra sidan sparar den till exempel som en PNG 8-bitars så kommer vi att approximera och ta den närmsta röda färgen. Kort och gott skulle man kunna säga att det fungerar på det sättet i alla fall. SVG är en Scalable Vector Graphics format. En SVG-bild behåller sin detaljrikedom oavsett hur mycket man zoomar i bilden. Av den enkla anledningen att om du i en SVG-bild har ritat ett streck så är det inte ett streck bestående av pixlar. Det är ett streck bestående av två koordinater där strecket börjar och där strecket slutar kort, kort. En SVG-bild kommer aldrig att tappa i kvalitet oavsett hur stor bilden är. Däremot så kommer filstorleken att bli väldigt, väldigt hög naturligtvis. Det är alltid en avvägning mellan filstorlek och kvalitet när vi håller på med det här. Det var helt enkelt bara det där som jag hade tänkt att säga om bilder och jag tycker vi tar lite exempel på det men exemplen de tycker jag vi tar i nästa del så ses som en liten stund.